Nej. Jaha. Nej. Ja, nej. Jag ska åka till Grekland. Jag tänkte att jag ska göra en resevlogg så att ni får helt enkelt få kolla. Hänga med! Först ut på resan är att min lilla syster Ebba ska få köra mig till tågstationen. Och sen så ska jag åka tåg, buss, tåg, vänta på Kastrup i typ jättelänge. Och sen så ska jag flyga. Och sen så ska jag mellanlanda och så ska jag fly. Sen är det Grekland. Så jag börjar åka, vad var klockan nu? 9. Kommer fram klockan 3. Jag sov i typ 4 timmar totalt. Hyfsat trött. Jag vet dock inte om jag ska gå och trist. Se om jag hittar någon god kaffe eller något. Så kan jag sova på planet istället. Det är ganska skönt att röra på sig. Igår efter jag hade kört action run så sa min telefon att jag inte hade rört mig. Typ hela dagen att jag borde röra på mig mera. Snart dags och båda plan nummer 2 och sista planet innan Zakynthos. Välkomna till mitt hotellrum. Det är inte så nice. Nu har jag kommit fram. Jag har varit här sedan klockan 4 ungefär. Blev hämtad på flygplatsen av min chef. Och sen så har jag hängt med mina kompisar helt enkelt. Jag har ju jobbat med 2 av dem som jobbar här. Så det kändes väldigt roligt att få hänga lite med dem igen. Och sen så har jag fått åka runt lite på ön. Det är en väldigt stor ö, har jag märkt. Och sen så har vi ätit och sen så gick jag runt och kollade lite och sen har jag suttit och jobbat lite. Man har ju ett företag att sköta. Det kommer bli ganska intensivt när jag är här. Det blir mycket att göra så det kommer inte bli så mycket av min egna träning, tror jag inte. Vi får se lite hur det kommer bli helt enkelt. Det känns som att det här kan bli riktigt bra. Jag tror att jag behöver komma bort och jobba lite så här. Nu är det klockan 9:30 här borta, eller nej, 8:30. Hem i Sverige, men jag är så trött. Och jag tänkte att jag ska försöka vlogga så mycket som möjligt under den här tiden och göra små resevloggar. Så att jag hoppas att ni tycker att det är roligt att hänga med mig. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här första vloggen. Hoppas att ni tyckte det roligt. Jättegärna ge en tumme upp när ni har kikat klart.